Du vet, man ska ha gaffatejp på pedalerna. Mm-hmm. Men du kör såna här inkagges dubbelstamp då? Ja, visst va. Ja, dubbelstamp. Ska vi spela in live på riktigt? Ja, men fan vad roligt. Jävla bra grej. Nej. Och sen till bandar här. Ja, så den här studion. Idag är det alltså Gustav som ska vara kapellmästare och sociala stödet till våran eminenta trummis. Ja, det ska det vara. Kul att syssla med musik. Nej, jag kan bli skrap. Ja, kan bli skrap. Jag kan bli skrap här. Sånt här gillar jag. Vi har lite meningsskiljaktigheter här i studion. Diskussionen går het. Matta. Nej.